Måste vara en dildo från Genève. För män i medelåldern. Ja, tidiga medelåldern. Ja, just fan, jag vart inte gubbe för nästa år. Nej. Jo, gubbe är det nu när du vart farbror nästa år. Ja, det var så det var. Just. Mm. Men alltså, går man direkt från gubbe till farbror, man går inte till gubbjävel någon gång på vägen. Så gubbjävel är man ju mest. Hela tiden. Ja. Eller? Ja. Efter 30. Det är mjukt och hårigt. Oj. Det kan jag ha möglat. För den har legat ut 7 månader. Ja, just det. Det är den där svartfalltåtaren du pratade om. Ja, som jag bakade till påsk. När du var 10? Ja. Som var så god. Ja. Ja. Jag hade, som din mamma skickat över. Ja, jag hade förhudsförträngning då. Så jag tog en avbryter bakom den och åkte på läkaren. Så glömde jag bort den i ugnen. Jag brukar alltid göra svartfalltårta i ugnen. Det är alltså en bok. Kan vara en tidskrift. Det kan vara en tidskrift. Det vet man ju inte. Kan vara en tidskrift. Kolla, 6x75 centiliter. Det är rätt bra. Det här är spännande. Jag gillar att hålla på så här. Gissa. Los Royales. Ja. Los, just det. Mm. Det är boken Los Royales. En skildring mellan en gammal man och en pojke i Spanien. Nej, är det originalet till Johan i tvåan? Nej, det är inte så bra är det riktigt. Titta där, vad är det för lapp? Hej, tack för affären. Hoppas du blir nöjd. Vänliga hälsningar, Gunilla. Det här blir ju mer mystiskt. Tack för affären. Har du haft en affär med Gunilla? Ja, exakt. Och jag får den inslagen. Hon har skrivit en bok om den affären. Tack för affären. Är det någon lapp du hittat nu, Jenny? Rinkeby, eller? Arto Paulos Ari läste jag först. Arto Paulos. Jag blir bara bättre. Mauro Paulos Ari. Sauri. Min lumpa på det här. Ja. Oh, nu ska jag liksom, innan jag ser vad det är för någon så ska jag börja läsa här. Strax efter krig kommer Gunnar Huttunen i byn. Han rustar genast upp en gammal kvåååå! Oh! Det handlar säkert om mjölnare! Och börjar även odla grönsaker. En kvinnlig trädgårdskonsulent hjälper honom med vanlig hand. En exemplarisk och hedervärd man kunde man tro. Men Gunnar Huttunen har ett fel. Han tål inte skvaller och myndigheternas småaktigheter får honom att resa ragg. När andan faller på begär han sig till skogs och tjuter mot månen. Fan, den jävla vargen som kommer till min källare, eller? Huttunen låter sig inte kuvas för slaget barnen är högt till fel. I läsarens ögon tålar sig möjligt. Men länge mjölnar i tjut blandat med Arto Pasilinas mustiga skratt. Det är helt fantastiskt. Den ylande mjölnaren. Tack som fan, min herre. Tackar. Fy fan, hur kan du hitta såna här grejer? Det är ju helt fantastiskt. Arto pausar. Men liksom. Men måste du ha som bokmärke i boken. Hoppas att du blir nöjd med henne. Jag ser Gunilla. Vad har du. Är det du som ska göra det? Var du bort det där ifrån då? Jag menar, det här vart ju som en trestegsraket. Först kommer den här och sen Arto Paulos Ari. Och sen mjölnar liksom.
här är helt fantastiskt. Ja, tack som fan, den här ska jag läsa på stubben alltså. Ja. Och sköta korrespondenten också. Ja, visst. Jag måste förlåna den här, sen är det bäst värdigt. Absolut. Den här ska jag i alla fall följa med boken för all framtid. Självklart. Den ska ju ligga som ett bokmärke. Ja, precis. Var du är någonstans när du läser det här? Men seriöst alltså, vet du var den kommer ifrån eller? Du måste... nej, du ser, jag har ju inte öppnat kuvertet.